Man kan inte göra någonting alltså. Bara de bara försvinner vapen och vapen. Ja, där blir vi raidad. De är dubbel rockar. Alltså herregud vad de är oerhörda. Måste jag köra med semi nu alltså? Du är bakom! Jag får inte upp ett vapen! Jag drar han också! Alla död! Alla död? Ja. Jag dödade min yxa, jo. Vänta. Nej. Nej, jag dog.